och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. I dagens video så är vi lite efter, eller väldigt mycket efter, men vi tänkte göra en back to school video, men det kan man ju behöva året om, för jag menar skolan går man ju typ året om, förutom sommaren då. Så vi tänkte vi kör den nu i september istället med lite höstinspirerade outfits helt enkelt. Det är Alice som ska bli stylad eftersom att det är hon som går i skolan. Men va? Ska inte jag ställa den utan jag har beställt? Men jag går ju inte i skolan. Nej men, ja ah, så jag ska bära den där. Nej men vi ska inte ha den. Aha, ja. Jag ska fast styla Alice i skoloutfits. Så får vi se hur det blir. Vi kör igång direkt. Jag glömde dig. Koden Josefines ger dig 45% rabatt på Bohus sortiment utom rea och det gäller den svenska hemsidan. Åh oh, gud vad gott lukta. Ja, det här är en outfit som Alice har valt själv, så vi börjar med den helt enkelt. Let's go. Yeah. Här är första outfiten då. Det är du som har valt den själv, så du får väl kommentera varför du valde. Ja, skinnjacka, sån här. Jag trodde dock den skulle se ut som den Bianca har gjort på Gina. Jag trodde den skulle se ut så. Men ja, den ser så ut. Det ser ut som en blottare typ. Den här toppen alltså. Är den här väskan som är jättesnygg. Och den här toppen med pärlor. Dock har de gjort världens minsta huvud, så vi har fått klippa upp här i bak. Ja, vi fick klippa upp. Men där. Den var så fin. Den fanns i vitt också, men den var tiden ser ut så. Ja, så det var därför det var så. Jeans, de är lite, vad sa du, 34 hade varit bättre. Ja, jag tycker 34, jag har liksom annars inte 34 på jeans i affärer. Nej. Men Bohus jeans har jag 34 på. Och då är de lite så, för de är så i midjan. Okej, okay. Det här var 36, så hon skulle haft 34. Ja. Vad har du annars då på jeans? Ja, men XS. 36. Ja, men det är det jag menar. Ja. Okej. Okay. Ja, de har skitsen här, snurrar runt. Nej. Fan. Varför det? För att den rumpa ser ut som en fyrkantig med byxorna. Nej. Okej då, nu kör vi outfit nummer 2. Dos, tres, y cuatro, ey. Den här västen är Alice själv valt, den hade jag också velat ha faktiskt. Men det här är två mina plagg, så då ska vi försöka kombinera det. Uno, dos, tres. Cuatro. Ja, men om jag skulle bära, men den är väldigt höstig. Jag tycker den är skitsnygg. Alltså, varför gillar du inte det? Jag gillar att du byggde färgen på den. Men det är ju det, sin obskur, det är jättefint. Men byxorna tycker jag är skitsnygga. Dra ner kameran så man kan se det. Och västen, den är så här glansig som man ser. Och den är perfekt längd. Och byxorna så är så här. De är lite så här. De sitter något halvt fast de är typ lite boyfriend. Oh, jag tycker det är skitsnygg. Och den här västen, den kan man ha typ de flesta outfits. Jag tycker alla outfits blir typ skoloutfits mer än den här västen. Ja, jag vet. Alltså så här. Ja, nice. Ja, jag tycker att jag hade i alla fall haft på mig det här och den här tröjan är fett god att se ändå. Ja, men vadå? Ja, och den kan man ju ha hemma typ som en klänning nästan. Ska du gå runt med en sån klänning? Stickad klänning. Ja, men alltså hemma. Så kan man ju lägga upp den typ lite. Visst. Kanske ha ett snyggt bälte? Ja. Det hade varit fint. Ja, är du redo för, vad är det nu? Jag vill ha med den där jackan. Jag testar. Ja, men vilket nummer? Tre. Tre. Okej, nummer tre. Ja, nästan skit. Jag har valt jackan, men Jussan har valt sättet. Det är skitsnyggt, alltså det ser inte så snyggt. Nej, jackan är snyggt. Ja, den är också jävligt, men det där sättet. Jag har ju sånt i svart. Du vet sån här med... Alltså det ser inte så jävla snyggt. Och det är typ den skönaste byxorna jag vet. Next outfit, och det är ett sätt som Jussan har valt ut. Som är ganska hudfärgat, och den är så här. Det finns i flera färger, det finns här i svart och det finns massa. Skitsnygg, och så är den så här sned. Jag alltså det är ganska att ni förstår inte hur skön den har. Och sen till this jacket, och den här är så faktiskt. Den var jävligt snygg, alltså. Så här kroppad jacka. Kan inte jag få den? Nej, för att jag har inte fått något här. Va? Men den var skitsnygg. Men jävligt. Ja, som sagt, det här är ju fett. Det där så luktar konstigt. Vad gör det? Men det är ju så här plast. Det här är perfekt i alla fall om man vill bara ha en chill outfit i skolan men ändå är lite snyggare. Alltså så här, det är ju. Jag hade till exempel min svarta när jag gick ut. Alltså jag har den här i svart, det här sättet. Och det tycker jag var väldigt skönt att fatta och gå ut och dansa i. Väldigt, väldigt skönt. Vad tycker du om den här outfiten? Jo, den var snygg. Eller jag gillade mest jackan, men...
Det är bara för att du har valt den. Det, man blir varm. Ja, men man blir alltid varm med sånt här material. Tänk sådana skinnbyxor och sånt också. Jag vet. Det är så jävla varmt. Next outfit. Nummer... Jag tror det är 4. Ching. Nej. Uno, dos, tres, cuatro. Vi ser jävla bra på spanska. A teddy bear. Yeah. Teddy bear jacket. Och den här outfiten. Då är den lite, ja, den är lite sommarhöstig med den här. Men alltså byxorna. Ja, byxorna är så jävla snygga. Jag dör för dem. Det är nu par och sen ska vi testa min jacka. Men är de också lite stora? Ja, i bak. Om man tar ett bälte hade det varit bra. För det är en sån här teddy jacket. Lite så här höstigare, skitmysig. Nu ser jag, och teddy. Det finns, kolla. Är det sår? Eller så här... Ja, jaha, jag tror man kunde dra. Men det var det. Mysig outfit! Och den här finns också... Men filma ner så man ser byxorna. Den var perfekt längd. Ja. Jävlar vad snygga de var. Oj, nu håller jag på gången. Oj, men det passar inte med BH. Nej, jag vet. Och den här toppen finns i olika färger. Jag har den i rosa till exempel. Den är skitfin. Ja, det här tänker jag typ en oktoberdag i skolan. Ja, typ. Ja, men det är väldigt höstig. Alltså, jag tänker det här typ en fredagsoutfit. För när jag gick i skolan, då valde jag alltid fredagar att klä upp mig och fixa mig extra mot alla andra dagar. Så fredagar var alltid den dagen jag typ sminkade mig extra, klädde mig snyggare och sådär. Och då är det här en perfekt outfit liksom. Ja, alla andra dagar så orkade jag inte bry mig. Gud, det blev så varmt. Men just fredagar så klädde jag alltid upp mig för att få lite extra hejkänsla. Nu är det nummer... 5. Yes. Ja, det här är du som har valt att det är tydligen en sommaroutfit. Men vi ska matcha med någon av de jackorna. Jacka finns. Jacka. Jacka till så ni får se. En lite sträck i det. Men tyvärr så hade vi fått fel färg. Hon hade valt svart outfit egentligen. Men vi fick den i beige. Men ja, det får bli bra ändå. Den sista outfiten är ett set, ett så här randigt set som matchar och byxorna satt skitbra. Ja, jävlar vad snyggt. Du tyckte inte om det från början, men nu var det. Nej, men det var för att jag tyckte att det var hudfärg, om man har brunit så snyggt. Jag tycker det var skitfint. Det finns säkert, ja, det finns ju andra färger också. Gud, den luktar verkligen skitkastigt. Men det luktar så plastaktigt. Det var fel BH under, men... Jag vet, men det var min bara att folk ska få se hur sättet ser ut. Det är kanske lite somrigt, men man kan ju matcha det som sagt med någon jacka. Fast liksom. Färgerna är lite höstiga tycker jag ändå. Så här får ni en närmare titt på den. Vad sa du? Nej, men jag fick närmare titt. Och de satt jävligt snyggt i bak. Ja, jag vet. Det där är ju perfekt party outfit. Mm. Kanske inte skola outfit, men party outfit. Eller? Ja. Eller hade du kommit till dig till skolan? Med byxorna. Alltså såhär, och så kanske man har någon kofta eller något. Ja. Men just under hösten så kanske man inte vill gå så. Men... Ja, nej, jag... Bra jobbat. Det där var något du hade själv valt. Så. Nu är det min sista outfit. Och sista för den här videon. Vi kör. Vad kan det vara? Vi brukar säga att du är bästa till sist. Nej. Nej. Hjälp, du gillar den där färgen alltså. Vadå hjälp? Det är mysigt med beige. Och har du redan använt den där? Nej. Varför är det en fläck på armen då? Vart? Ja, på den armen. Vi kör den här och västen. För västen gillar. Ja. Let's go! Sista outfiten! Jag tänker visa en jacka som jag hade valt i rosa men fick i limegrön. Kolla. Den kanske är lite cool dock. Nej, inte när man är blond. Om man är brunett tror jag att den är snyggare. För det blir att håret skiftar typ. Fast, jag tror att det är jättegud. Fast det var ju ändå coolt tycker jag. Jag hade valt den här i neonrosa. Men fick den i grönt. Så vi får se om jag får någon användning för den. Nej, jag blir rädd när du säger sådär, helt ärligt. När du får sådana där plang. Alltså jag blir rädd. För jag vet, någon gång när vi ska gå på stan, då kommer du komma. Men vadå typ events och sånt? Då går ju alla så här med coola outfits. Sista outfiten! Väldigt tjusig outfit om jag får säga det själv. Den var skitsnygg. Toppen var ju jättefin. Ja. Och den där västen som sagt passar till allt. Fan, jag vill också ha en sån. Fanns det flera färger? Typ vit hade jag också velat ha. Nej, det fanns bara svart. Vit hade jag också velat ha. Det finns säkert vit också, de har massa olika.
Jeansen är, det var de snyggaste. Ja, jag vet. De är så jävla snygga. De passar ju typ till allt. Jag vet, och jag älskar dem. Och dina hål direkt vid knäna, eller här är lite, så då kan du bli typ utgivet. Annars är det bara här, och då är det inte lika så att man, gör något. Nej. Att det är så spritt. Ja, precis. Och den här toppen finns också i flera färger. Den var jättefin. Jag älskar den. Den var så fin. Är man brun så är den ju, I love it. Och, och ärmarna, kan du visa? Ja, jag visar det. Den är lite så här slitsade. Verkligen snyggt. Ja, det blir mycket beige. Nej, kolla fast nu. Det är ju till hösten. Ja, det är mycket beige liksom och så. Ja. Vilken något vi tycker du var finast? Jag har fjusorna uppe. jag tycker den med pärlorna. Ja, den var fin. Och västen älskar jag. Din jacka. Ja, västen och pärlsaken som också till nu. Ja, det hade varit fint. Så man kan mixa och matcha med alla olika. Ja, jag blir typ sugen på den i skolan idag. Så får jag en helt svart. Vilka fräns har du? Felicia. Felicia, ja, vi kan gå fram och visa. Men gud. Jag måste få göra story och lägga ut. Ja, det var allt för dagens video. Vi tackar så mycket. Vill ni ha fler back to school, auto, eller back to work? Alltså vi kan ju bland... Men fan vad låt. Jag vloggar idag också, så det är därför jag vloggar. Vi kan ju liksom köra så här typ en gång i månaden om man vill ha liksom back to school, alltså skoloutfits bara överhuvudtaget. Till vintern, ja. Eller back to work. Kommentera vad ni tycker. Vi insåg att vi har typ samma färg på naglarna. Kolla. Ja, vi bara insåg liksom helt. Vi bara insåg. Goals, sister goals. Ja, nu ska Ali snart till skolan och vi kör helg nu, fredag. Skönt, har du några planer? Ja, vi ska till Stockholm. Vad ska du där? Tinder. Nej, fan är det. Jag ska få en kompis på. I alla fall. Jag ska se It. Det blir kul. Hur man är kulturnätten? Vad ska du då? Ut, förmodligen. Får vi... Kanske, jag vet inte. Vi är i alla fall några tjejer som ska ut. Det blir kul. Vi tackar så mycket för den här videon. Ha det gött. Hej. Nej, vem säger så? Det är Vilma. Puss och kram. Puss och kram. I love you. Oj. Säg då. I love you.